jag kan inte köra kortast. Nu ska jag stämma ordentligt istället här. Jag tänker på om jag ska köra en Barbro Lindgren till här. Men eftersom... Ja, men så här är det. Anna Järvinen, hon har ju skrivit en låt som heter Koltrasten på hennes första skiva som hon släppte för kanske 2 år sedan. Och så hörde jag den. Och jag kunde knappt lyssna färdigt på den för att jag började gråta hela tiden. Och det är inte så ofta som jag börjar gråta till låtar. Eller liksom, det är inte så många låtar som jag blir så berörd av. Men den bara prickade in hela skiten. Men det var faktiskt typ hela texten som funkade den här gången, inte bara en fras. Men i och för sig, å andra sidan, så var det kanske så att jag ändrade om texten lite. För att den skulle passa mig mer. Det får man inte göra. För det finns någonting som heter upphovsmannarätt. Förstår ni? Då får man inte ändra i andras verk. Men jag gjorde det ändå. Och sen så kände jag när jag träffade henne för några veckor sedan på gatan, så tänkte jag så här att jag måste ändå säga det här. Är det okej att jag har att jag sjunger din låt, fast framförallt att jag har ändrat texten? Är det verkligen så lämpligt? Får jag göra det? Självklart, Nina, sa hon. Så att det är inga problem. Bara så ni vet, ni behöver inte stämma mig. Ni är så kallade. Slutdiskuterat! Kind.
fortsätta. Men inne i hjärtat sjunger en svärdan. Koltröst i kvällen till den vännen. Så jag väntar lite till.